Vet du vad, man måste fråga om lov. Ja. Fråga om lov. Är jag liksom köpt och bokad av dig idag eller? Ja. Ja. Så nu ska jag börja fråga om lov också. Är det okej att jag bloggar idag? För redan skull så ja. Okej. Alltså wow. Hörrni, välkomna tillbaka till en ny vlogg. Och idag är det en stor dag. För att plötsligt, spontant då, bokade vi en privatvisning. Eller Ronny då som har vår lägenhet på Bergets Ro. Han la ut den liksom bara privat. Han har inte lagt ut den öppet än. Men det har liksom ringts ner kan jag säga. Så nu bokades en privatvisning. Så vi har liksom panik fått städa lägenheten. Vi måste tömma lägenheten på alla prylar. Ja, ni som vet, ni vet. Det är söndag idag och klockan är 07:39. Och vi är på väg för att äta lite hotellfrukost. För att vi kan ju inte ha the kids at home kan jag säga. För att då blir det stökigt på en sekund. Och nu när vi verkligen har städat det fint, då kan det inte vara några barn där. Så att vi håller oss bara ute just nu. Men efter frukosten ska vi gå tillbaka. För då får vi vara hos John och Johan. För vi ska bära in massa saker till dem och ha grejerna där under visningen. Typ Ivy och Jaylens säng och lite sådana grejer. Och sen sa de att vi kunde få vara där 2 timmar. För att inte då stöka ner hemma hos oss. För de ska ändå iväg. Så det var väldigt, väldigt snällt. Men mycket hände på en och samma gång. Vi får helt enkelt se. Vi har ju fortfarande ett pris som vi liksom kan acceptera. Men vi kommer inte sälja bara för att vi har köpt nu i panik liksom. Utan då har vi kvar den ett tag till. För oss är det nästan bara bra att ha kvar den nu eftersom vi ändå ska renovera och allting. Och det tar ju tid, det vet ju folk. Men nu blev det en privatvisning bokad för att det var så många som ringde. Så då kan man ju lika gärna kolla läget liksom. Men hur som helst, nu börjar vi med en god frukost på Hotell Rut. Jag hoppas bara att det är lediga platser. För jag vet att det är liksom så här att... Nej men så här på helgerna John, så är det ju mycket hotellgäster. Det är det som kan vara problemet. Men jag tror inte jättemånga hotellgäster är uppe 07:39 frivilligt liksom äter frukost. Ta fram Karen då. Va? Ta fram Karen. Ta fram Karen? Ja, men är det fullt så är det ju fullt. Ja, men är det fullt så är det ju fullt. Ja, men Karen hittar alltid en plats. Ja, vi får helt enkelt se. Men välkomna till en ny vlogg. Alltså det är verkligen bara vi vaknar John. Alltså det är helt tomt i stan. Vad sa du? Vi har alla andra barnfamiljer. Ja, det är verkligen så. Herregud, I wish alltså. Men here we are. Ute och kämpar. Välkomna hem till Rut. Yeah. Hallå! Som vi sa, inga är vakna. Det är bara vi här. Toppen. Hej, hej. Är vi först ut eller? Nästan. Åh herregud. Ja. Det blir nog toppen för allas bästa. Finns det 2 eller en barnstol? Bilbarnstol tänkte jag säga. Toppen. Oh my god. Kom då. Pannkakor. Här är pannkakorna. Alltså grekisk yoghurt med så äpplekompott och asco-granola. Självklart pannkakor även till mig. Och sen asco, skagenröra, gott bröd och ja, massa gott helt enkelt. Oj, så ja. Okej, nu är klockan 11:53. Visningen är i full gång. Jag har varit här hos Johan och John ganska länge efter frukost.
Och nu har vi äntligen tömt vår lägenhet på alla jävla prylar. Och nu kommer snart maten. Men vi måste hålla lite koll, vi har beställt Foodora då. Så det får ju knacka på inne på vår dörr nu när det är full visning. För nu står det massa skor utanför, så nu är det massa folk där. Jag hittade en blåa. Ja, men hämta den då. Du kanske kan få den då, så får Astrid vagnen. De här två bråkar ju som två systrar. Oj, ja. Låt mig bara få ha den här visningen som man blir klar. Halva vårt hem är liksom också i Johan och Johns fall. Så förlåt för dålig uppdatering, men nu är visningen över. Men alltså kolla hur fin den är nu när man bara så här, tar bort alla våra jävla prylar. Alltså den är fan magisk. Och jag tycker verkligen det är jobbigt det här. Alltså jag har liksom, du vet så här. Alltså jag tycker på riktigt det är emotionellt jobbigt att sälja den här lägenheten. För den är... Nej men du... Fan vad jobbigt. Men du har inte samma... Nej men... Det är inte så, det är klart att det ska bli jätteskönt att flytta till större. Det är mer bara emotionellt jobbigt för att den här lägenheten har betytt så mycket för mig. För det har varit med i så många olika kapitel i mitt liv liksom. Och vi älskar ju att bo här. Vi har älskat att ha liksom John och Johan som grannar rakt över. Jag försöker övertala liksom... dem att köpa vår nya granne. Ja, vi har sagt att snälla kan inte ni flytta med? För vi vill verkligen ha dem som grannar, för vi har haft så kul ihop. Och bara så här, ja men det är verkligen hemma för oss liksom. Ja, nej men så det känns faktiskt lite jobbigt om jag ska vara ärlig. Men nu ska vi i alla fall möta upp Ian och Nobel och äta en brunch. Vilket ska bli jättemysigt. Men ska jag vara helt ärlig just nu, alltså man blir så slut av såna här visningar. För det är alltid lite nervöst och det är lite jobbigt och man städar och håller på. Så nu vill man bara typ däcka i sängen. Och så är det riktigt så här tråkigt väder. Och det var också lite tråkigt när det väl skulle vara lite visning då. Att det inte är sol. För vår lägenhet är ju verkligen så ljus och härlig. Men när det är sånt här grått väder så blir det verkligen så här. Ingen lägenhet kommer till sin fulla potential. Så det känns lite tråkigt. Men nu ska vi gå och bruncha och möta upp Ian och Nobel. Och det ska bli supermysigt. Alltså fy fan vilket väder det är idag. Men nu är vi framme. Nej. Ja men toppen. Jag älskar att vi är så sena. Tack. Vad händer med honom? Förstår jag? Ja, det är till kidsen och den är faktiskt till mig. Jaha, men då så, det är jättebra. Toppen, smörpasta, roligt. Alltså förlåt för världens sämsta vlogguppdatering. Vi käkade ju med Nobel och Ian igår. Sen gick vi faktiskt förbi lägenheten. Och sen kom mamma och de på fika. Vi köpte prinsesstårta och hela grejen. Men min kamera dog efter lunchen. Så det var därför. Och nu i en vecka så har vi faktiskt fått låna nycklarna till vår nya lägenhet. Så jag tänker att vi ska gå dit i veckan och se. Det blir väl nästa vlogg på. För att vi ska gå dit med lite byggare och kika liksom vad vi kan göra och vad vi tänker och lite så. Få en känsla helt enkelt. Så snällt att de ändå lånar ut nycklarna till oss. Så snällt. Men idag har jag vaknat av att John har stått och dansat salsa framför oss. Han har inkluderat barnen men också dansat själv. Och jag har legat i sängen. För jag vaknar upp helt förkyld idag. Momo och Ivy. Ja men ni vet när man känner sig helt sprängd i bihålor. Jag är så förkyld. Jag har liksom knivar i halsen. Så finally så har jag faktiskt en dag där jag bara skulle kunna jobba hemifrån sängen typ. Jag ska till min psykolog. Det är Ivy och Momo på bilden. Okej, Momo och Jalen. Jag har faktiskt en dag där jag kan jobba hemifrån, vilket är så skönt. Men nu klockan 9, vi ska gå och lämna barnen. Men nu klockan 9 ska jag sen till psykologen. Jag har inte varit där på jättelänge, så det ska bli jätteskönt. Jag bokade den här tiden för ganska länge sedan. Men hur som helst, nu ska jag gå till psykologen. Och sen ska jag försöka jobba så mycket det går hemifrån idag. För annars brukar jag ha liksom, mina dagar brukar vara ganska mycket på språng, fram och tillbaka. Men idag har jag faktiskt en dag där jag hade tänkt att bara sitta på kontoret. Jag hade faktiskt tänkt att gå på ett event idag, men avbokade faktiskt det. Hatar att avboka grejer i sista minuten. Tycker det är så oproffsigt. Men jag kände bara att 1, jag vill inte gå dit och smitta massa folk. Och 2, jag känner bara att jag behöver vila om jag egentligen kan det. Så det är det jag ska försöka göra.
Men så jag säger återigen välkommen till en ny jävla dag och häng med på en ny dag helt enkelt. Alltså vad är oddsen att jag vaknar upp med strålande sol idag? Och sen igår liksom så hade vi visning och då är det grått och regn. Alltså vad är oddsen? Alltså det har varit sol liksom varje dag i Sverige, men när vi väl har visning, ja då är det självklart grått och regn. Och den här lägenheten är så fin när det väl är sol, alltså som alla lägenheter. Men just eftersom vi har verkligen söderläge både i kök och vardagsrum så blir den här lägenheten så ljus och fin när det är sol. Och hela den grejen missar man ju om det är regn när man är här liksom. Ja, hur som, vi får se hur det går. Det är bara att vi har en till sen när vi är redo för det. Men det är jobbigt med visningar när man ska städa bort och så här. Alltså vi bär ju in så mycket då till John och Johan, stackars dem. Så snälla som låter oss göra det. Men för det blir så här, när man ska ha visning, då ska man ju typ i princip inte se ut som att man bor där. Det är ju det. Ja, hur som, nu ska jag ta en liten kaffe och sen går vi och lämna barnen på förskolan. Idag behöver jag en stor sån här. Skål hörni. Skål. Alltså helt otroligt väder ute måste jag säga. Sol, blå himmel och krispigt ute. Alltså jag har inga problem med kylan, eller hur? Nej men det är mörkret och det är grå. Ja, jag har problem med kylan, mörkret och det. Ja. Nej, det har jag absolut inte. Nej, men så länge det är blå himmel och sol, då blir jag på gott humör. Alltså det gör så jävla mycket. Oh my god, John. Varje gång det är typ solnedgång så sjunger jag om på den här. Rosa i 100% fel ton. Ja, men nu måste vi skynda oss, lämna barnen. För nu ska jag som sagt vara hos min psykolog om typ en kvart. Så det är lite brådis. Nu skyndar vi oss och går och lämnar de här busungarna. Så nu blev jag tyvärr lite sen till psykologen. Men ibland är det så. Det var en morgon som var full av dans och sång från både Ivy och barnen. Lika galna alla tre. Lika gamla alla tre också, nästan. Men alltså, förutom den här dagen så har det varit så mycket gnäll från barnen. Alltså de har varit så gnälliga. Och jag tror att det båda har vaknat ganska tidigt. Man är trött, jag är trött, John är trött. Men ja, nu ska vi prata ut hos Carina. Vad är koden? Tjena Carina! Ah, Lord! Ja, välkommen. Där står Gud själv. Så det är alltid skönt att prata med Carina. Alltså jag säger det igen, det är fan den bästa investeringen för sig själv. Att gå och prata med en psykolog på riktigt nu. Alltså dock måste man hitta en psykolog som man matchar med. Det är så viktigt. Att man får utlopp i allt man känner. Alltså idag satt jag mig där och bara okej, jag vet inte vad vi ska prata om idag. För att jag mår faktiskt väldigt bra just nu. Men man hittar alltid någonting som är skönt och bara så här lufta lite. Så det var jätteskönt. Men nu tänkte jag gå förbi Sweets och hoppas på att de har min macka inne. Den brukar ta slut ganska snabbt. Men jag ska kolla nu om vi kan hämta upp den här. Och sen ska jag till kontoret snabbt, podda med John. Och sen ska jag hem och jobba från sängen hela dagen. För jag mår inte toppen idag alltså. Det gör vi nu. Alltså jag blir helt andfådd. Alltså det börjar jag känna nu. Nu är jag vecka 20. Och jag har blivit så andfådd verkligen. Det är väl dålig kondis också. Men det är verkligen stor skillnad nu. Nu ska vi se om mackan finns. Underbart väder och underbar macka. Nu går vi mot kontoret, poddar och sen hem. Hola chicas. Hola. Oj, oj. Okej, dags att podda. Är du redo älskling? Jag är jävligt redo. Nu kör vi. Jag måste alltid flytta bak den här.
Nu kör vi. Mina damer och herrar, varmt välkomna till ännu ett avsnitt av 2 under 2 med mig, John Arboleda, och min gäst, Tambike, nej den är gammal nu, men min co-host. Den där är också gammal, kan vi inte bara säga välkomna till en ny vecka av 2 under 2 med John och Klara. Så nu har vi poddat och nu ska faktiskt John och jag bara snabbt förbi lägenheten, så jag tänker att ni ska få kolla! Och sen ska vi gå hem och smaka prinsesshemla. Det här är så trevlig dag. Welcome home. Savadika. Savadika, säger nu. Titta vad trevligt. Savadika. Alltså jag älskar det här. Kan du öppna den där dörren? Alltså den här hallen är liksom större än hela vårt hem typ. Oj. Alltså det känns fortfarande helt surrealistiskt att det här ska bli vårt hem. Alltså jag kan liksom inte förstå det. Jag kan inte förstå det alltså. Det här ska alltså bli barnens rum som är här inne. Och originalgolven som ligger, de är så fina. Så de ska vi verkligen bara slipa upp. Och så ska vi lägga samma fiskben här också så att det bara blir enhetligt. För det här är egentligen det enda rummet som inte har det. De andra rummen har det liksom. Men alltså kolla här vad vackert det är. Alltså jag älskar den. Nej, alltså så pirrigt. Alltså jag tycker det här är så jävla kul. Alltså jag vill vara där hela dagarna och bara så här fantisera om hur det kommer vara, vart vi ska ha vad. Nej, alltså så kul. Men nu ska John ska handla lite lunch här på Ica. Och jag tänker att jag ska handla så vi kan börja med middagen sen tills barnen kommer. Det låter superbra med den. Ska vi lasagne? Ja. Det saknade ju du häromdagen, sa du ju. Men jag tar korren då så handlar jag så länge. Kan du hålla den här? Vi ses vid kassan. Okej. Alltså gud, vilken trevlig dag det här har varit so far. Alltså jag är fortfarande helt bombad i näsan, så jag valde som sagt att inte gå tillbaka till kontoret, utan jag ska faktiskt sätta mig och jobba nu hemma. Gud, jag har sagt det hela förmiddagen. Och nu är klockan redan 1, vilket stressar mig lite. Barnen kommer ju alltid hem klockan 3, eller vi går och hämtar dem klockan 3. Så det är ju liksom ganska snart, och jag har liksom inte ens börjat med min mail idag. Men som tur var så har ju jag Denise som sitter med min mail mestadels nu för tiden. Men jag har fortfarande hand om liksom, all förhandling, allting sånt. Så att jag måste fortfarande sätta mig och liksom titta på vissa jobb. Men jag tänkte bara egentligen nu sätta på lasagnen, och så kan man köra in den så att den är klar tills barnen kommer hem. För att Ivy är ofta så hungrig när hon kommer hem. Och eftersom det är soligt väder idag och jag känner mina barn rätt, så kommer de vilja gå till lekparken så fort vi hämtar på förskolan. Och då är vi inte hemma först typ 4:30, och då är det toppen om maten är klar. Den lyxen har ju jag, att jag faktiskt kan förbereda det här under min egna lunch på jobbet liksom. Men som sagt, idag var ju tanken att jag bara skulle vara hemma och vara sjuk. Men jag tänkte bara göra en liten catch-up. Alltså förlåt, men vad tyckte ni om lägenheten? Jag vet att jag inte visade mycket nu, men det var bara för att jag hann inte gå igenom allt. Men alltså, den känns så här ofattbar på något sätt för oss. Alltså jag kan fortfarande inte förstå att vi ska få bo där. Att det en dag kommer bli verklighet liksom. Och jag tycker fortfarande, som jag har sagt så många gånger nu, men att det känns jobbigt att ens flytta ut härifrån. För att det här är också vårt trygga hem. Så att det här känns också skitjobbigt att en dag behöva flytta härifrån. Det känns i alla fall overkligt, och jag är så taggad. Och jag försöker fundera på vilken stil man vill köra på. Jag tror att jag vill köra det väldigt klassiskt. Vi ska ju behålla så mycket av original som vi kan. Golven är ju jättefina, så jag kommer absolut inte vara en sån här typisk influencer då och driva ut allting. Vi rev ut golv här och la nytt. Men där vill vi verkligen behålla så mycket av det som finns som vi kan behålla liksom. Så vi behåller golv, vi ska bara slipa upp dem och sen bara lägga som sagt golv. Jag berättade ju det här, men lägga golv i de 2 rummen som har plankor. Och sen bara liksom fixa till det. Vi ska byta kök såklart. Vi ska försöka bygga ut det här badrummet som är ganska litet. Ja, det är ganska mycket att göra, tyvärr. Men när det väl är klart
så tror jag vi kommer ha byggt vårt drömhem. Och jag kan inte, alltså I can't fucking wait alltså. Det ska bli helt fantastiskt. Alltså helt fantastiskt ska det bli. Men nu ska jag börja med lasagnen. Och jag gör ju alltid när det är färs, eftersom jag inte äter färs. Så gör jag ju alltid, jag äter ju inte fläsk, jag äter ju inte färs. Så jag gör ju en vegetarisk lasagne och en lasagne till barnen och till John. Så det är alltid 2 separata, likadant med en korvstroganoff. Då gör ju jag vegetarisk korv och John och de har ju korv. Så jag har alltid 2. Det är väldigt ambitiöst då, tycker jag. Men det får det bli även idag. Så vi sätter igång och sen börjar vi med mejlen. Men by the way, innan vi äter så vill jag bara testa en sak med er. Jag har ju varit så otroligt taggad. Jag hörde ju att Bröd och Salt hade lanserat en sån här prinsessbakelssemla typ. Alltså, kolla den här. Nej, den har blivit helt fuckad. Ja, det är i alla fall en prinsesstårta-semla typ. Med en liten yoghurt på toppen. Den här är så fin. Jag älskar. Okej, nu får vi testa den här då. Alltså jag älskar konceptet. Men jag tycker att semlebrödet är lite tråkigt. Det har jag alltid tyckt med semlor. Det är därför jag inte är ett fan av semlor. För det är liksom en torr bulle. Men jag älskar twisten på den. För de är så söta också. Nej, jag gillar det här. Jag hade hellre köpt kanske en riktig prinsesstårta. Men är du ett semmelfan så är den här roligare tycker jag. Absolut. Absolut. Nu lagar vi mat. Alltså det här måste ju vara alla mammors dröm. Att liksom under dagen ha hunnit klart så att liksom lasagnen är nu i ugnen. Det är dukat och redo för att barnen ska komma hem. Salladen är gjord. Allting liksom finns på bordet. Och nu ska jag gå och jobba och bara invänta så att barnen kommer hem. Men allt är redo och klart. Nej men alltså det här är ju otroligt. Så nu har vi ätit middag, barnen har badat, nu är mormor här, läser saga, de dricker välling och snart är kvällen vår John. Fy fan, äntligen. Men så mysigt och tack för att ni har kollat, hoppas ni uppskattar vloggen så hörs vi snart igen. Hej då!